Jag vill att du åker tillbaka och träffar de här barndomsvännerna som du har pratat om. Va? Mm. Hallå, Patrik kommer ut imorgon. Jag kan inte ta in Patrik i mitt liv igen. Nej, varför kan du inte det då? Ja, men för han är kriminell. Ja, nej, men jag går inte ut så mycket längre. Det är precis som förr i tiden. Jag har jobb och förhållande. Hallå, för helvete! Birja! Vad är det på med? Vad gör du för mig? Dags att komma nu. Kan du komma och ta kiosken till mig? Ja, men ställ upp nu, vad fan, det gäller ju liv och död. Va? Ben, Leo och hans mobil där. Lyssna, hallå, håll i käften. Vi vet ingenting. Vi har inte gjort något. Vi vet inget om någon. Svenska idiot. Jag kan inte snacka med dem, för de är dumma huvud. Du är så jävla tråkig. Det är Lisa från Skänninge här. Shit, vad underbart att jag var ute.